opening. Helt på bröstet, grabbar. Spänn bröstet. Nej, men det är ju bänk. Nålen lutar inte. Jättedåligt. Ska du hissa upp det? Nej, hissa upp det. Sen är det live eller? Nej, det är en live. Jo, det är live. Ja, det är något som strular nu, så vi har inte så här. Sen är det live nu. Ja, precis. Min fotboll eller? Min fotboll samtidigt, sen efter så vill jag ladda ner och ladda upp igen. Jag skickar till föräldrar att ni sänder min fotboll. Precis, då kan man kolla där. De har min fotboll så här. Ja, men de har de kan kolla, precis. Thank you.
inte har plan. Så tjejerna spelar på planen som är uppe mot klockan. Och grabbarna på planen som är med drivfjärden. Men ni kan stå kvar här nu medan vi drar line-upperna. Och då börjar vi med tjejerna. Och vi börjar med C-lången. De har som lagkapten och i mål nummer 1 Mina Persson. 3 Lisa Jakobsson. 4 Kelly Jonsson. 6 Filippa Tedberg. 7 Martin Jonsson. 8 Tyra Svedin. 10 Alma Bergman. 10 Nicky Mori. 11 Tilde Denkert. 12 Tilly Sandström. 13 Kerstin Wessling och Sea. 14 Astrid Söderberg. 15 Astrid Modin. 17 Victoria Näslund. 19 Ramata Kullebani. 20 Stina Högberg. 21 Cecilia Cole. 22 Alma Stålnacke. 24 Agnes Söderman. 30 Mina Kullander och 33 Mina Fritz. Och det är alltså C-lången i de blå och vinröd randiga tröjorna. Och de är då in på Lidingö FK födda 11. Och de har som kapten nummer 8 Thea Wigren. I mål nummer 21 Lisa Kroberg. 2 Ebba Benett. 3 Edith Fröblom. 4 Amelie Stenberg. 5 Emma Öhman. 6 Klara Ljungdahl. 7 Elsa Matthews. 9 Emma Heidmark. 10 Elsa Rosdahl. 11 Olivia Johnson. 12 Meja Seger. 13 Lovisa Ivarsson. 14 Minna Burgoan. Och 18 Irma Köver. Och domare i den matchen, det är Fahel Salmas och han assisteras av Ahel Salmas och Eja Mosa. Och så dags att presentera då pojkar 13, finalen mellan Sollentuna, Liv och Hammarby. Och vi börjar med Sollentuna, de har lagkapten nummer 32, Hjalmar Lejelöf. Mål nummer 1, Melke Rövall. 3 Tove Gretén. 8 Hugo Lövgren. 9 Linus Olofsson. 11 Charlie Östberg. 19 Simon Daniel. 20 Ivar Brussell. 22 Joel Gränke. 25 Zacharias Ingmarsson. 30 Lisa Mot. 39 Lukas Valin. 42 Elias Jordbring. Och 43 Tobias Jonsson. Hammarby de mönstrar följande. Lagkapten nummer 8 Sigge Sjöstedt. I mål nummer 1 Theodor Mitchell. Och också målvakt nummer 1 av Filip Tiger. 4 Douglas Falvo. 5 Mario Vince. 6 Kåre Hallenberg. 7 Baxter Bredman. 9 Kim Knapp Jonsson. 11 Pelle Ribra. 13 Henning Gerny. 14 Jack Moreau. 15 Leopold Hagberg, 16 Anton Melander, 17 Henry Pornoff Ahlgren, 19 Vilgot Gerhardsen, 20 Malcolm Jokins och 21 Erik Dahlström. Och domare i den här matchen är William Korsabi och han assisteras av Regin Davod och Mattias Dahlqvist. Och då gör vi klart för matchstart och passa på att byta planen så att vi har tjejerna på planen. Lycka till. Är det okej? Okay? Avstånd? Ja, inte. Va? Säg till Anders. Ja. Det här är maximalt jag gör. Ja. Ja. Och vi ska försöka att synka matchstarten här. Så att det låter igång samtidigt. Så att vi vill att vi drar igång och gör en startare på
den bortre planen mot klockan på F13-finalen. Sen som vanligt är det domarens tid som gäller. Och här är förutsättningarna samma som i tidigare finaler. Vi spelar 220 minuter och skulle efter det vara oavgjort så är det straffläggning som gäller. Det är straffar för respektive lag och är efter det också oavgjort så är det sandstraffar. Och direkt efter matchens slut när lagen attackar varandra så vill vi att alla fyra lagen ställer upp för isutdelning. Så ska vi invänta så att båda planerna blåser igång samtidigt. Kom igen, kom igen! Kör det som ett tunnel! Vi väntar och kollar. Är domarna på pojksidan klara? Och på tjejsidan, då kör vi igång! Hitta våra markeringar grabbar, vi pressar! Bra Lukas! Jag har första kontakterna här nu! Sigge! Vinner till! Jobbar! Vad gör det? Jobbar! Få ner bollen nu! Håll i solfält, kruska in där! Kom igen Simon! Kom igen! Gå, gå! Åh, Bajen! Bra stort Bajen! Hippa, hippa! Det borde du där, kom in lite! Thank you.
Joel! Bra Simon! Fin Simon! Dogge! När vi vinner bollen, kom upp! Jättebra, bra Bajen, bra press! Douglas, rör dig! Douglas! Jag vill bara se på filmen alltså. Tack så mycket. Ja, det var så. Erik, köp bollen! Kom igen nu Simon! Thank you.
Killa, killa tillbaka! Inte vända, inte vända! Inte vända! Följ med honom! Gå in där! Följ! Jabbar! Ta ner bollen! Ska lira boll, killa! Kom igen! Härligt, Merkel! Jättebra, Bajen! Ganska
till. Mycket bra, Bajen! Ställ honom på det. Spel upp till Gaspel, så kör han passning på honom också. Gå, gå, gå! Mycket bra, Mario! Andra boll! Vad är det ni? Elias! Hela killar! Nu kör vi! Och Henning. Malcolm, du tar den. Ja, det är bra.
Thank you.
Hitta vår position nu, grabbar! Ursäkta. Tänk på att byta att de är här typ nästan sen kan de. Ja, absolut. Alltså så att det inte blir typ för långt. Helt rätt i mitt hjälp. Det är bara här. Vänt på den, vänt på den. Jag bara vänt på den. Hans. Sacke! Sacke byter! Gå av där borta! Gå av där borta! Jag vet.
Rätt sida igen, grabbar! Rätt sida igen! Titta på linjen, de har taggat, ska ni se. Tro på det, killar! Det kommer ju! Kom upp laget, Simon. Kom igen!
Bra Charlie, underbart att se. För hjärtat alltså. Det är ganska jämnt för det. Det är konstigt spel med det. Bra Hugo! Kör! Oh, so sweet.
Det var Ian straffar. Straffar igen. Inte så jättetorr heller. Kom igen Theo! Fick du några bilder på mig? Ja, det kan jag visa. Det kan jag visa. Sen jag tänkte att ladda upp det. Först så kör de Theo och Theo. Så sen efter Theo och Theo så är den som missar. Men Theo! Yeah! Båda finalerna gick till straffar. Ja, det är spännande. Precis, det var andra sidan 0-0 eller 2-2. Ja, här står det 1-1. Ja! Det är luring!
Så nu om han missar då vinner. Ja, mamma. Då stämmer det. Där är nummer 8 som Hugo Löfgren och... Yeah! Kom igen! Ja, eftersom då har de suttit här ofta. Där har du Melker! Om han missar så vinner han. På gula linjen! När han dom byter målvakt. Ja. Vad heter du? Rashid. Rashid. Vad heter du? Jeng. Persis. Jeng. Jeng. Nej, Turk. Visst får man ta samma saftiga del? Ja, nu får man. Eftersom det var tre som har tagit för nu. Och du? Vad kommer du på? Syrien, kud. Ingen fara, kud. Lägg det. Ja! Fixa det, Mälken! Hej, hej! Han är lagkapten också. Ja, jag vet. I mitt lag gamla när vi var på Hedbyklubb. Nej, Gutia. Okay. Vår kapten missade också. Det kändes så. Men vi var matchen till slut. Och så får vi se vad det är som är inställd för utdelningen.
Och då ska vi börja med matchens lirare i priset. Och vi börjar då med Lidingö, där har man utsatt på Elsa Matthews. Hon får priset från Lidingskott och Brålix. H.I.S! Gå där vi trumpar. Ja visst, väldigt varmt där. Och till matchens lirare i serien, där har man barn nummer 1. Mia Bergdahl. Filma prisutdelningen. Vad händer med...